Și cu 308 Jerry betalar en kontokorts skuld på 1375 kronor efter en månad och betalar då 29 kronor i ränta. Vilken årsränta i procent motsvarar detta om kostnaden är lika stor varje månad? Så har vi räntesatsen per månad då. Räntesatsen är lika med räntan som är 29 och lånet då som 1375. Då har vi 29 dividerat med 1375. Och då får vi 0,021 säger vi först där då. Så har vi 0,021 multiplicerat med 2, 12 menar jag, inte 12, inte 2. Multiplicerar med 12 där då så får vi 25,3 0,25253 eller 25,3% eller 25,3%. Det var dyrt.